Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens adventskalenderöppning. Idag öppnar vi antagligen en av de finaste kalendrarna jag någonsin har öppnat. Och det här är ifrån märket Espa, som är ett ganska lyxigt hudvård- och spa-märke. Det här måste ju vara estetiskt en av de vackraste kalendrarna som jag någonsin har öppnat. Den är helt fantastiskt fin och den är så himla tung. Det här är inte en billig kalender, hörni. Jag beställde den här för mina egna pengar som alltid ifrån Look Fantastic. Och det är där den finns. Jag har inte sett den någon annanstans. Och enda gången som jag har köpt eller beställt någonting från Espa så har jag gjort det från Look Fantastic hemsida. Så jag lämnar givetvis en reklamlänk här nedanför som ni jättegärna får använda om ni bestämmer er för att köpa den här kalendern. Jag är lite osäker på vad den kostade. Jag kunde använda min reklamkod Maggie22 med stora bokstäver tror jag. Så jag fick 22% rabatt. Jag vet inte om tanken att den ska ingå i erbjudanden, men det gjorde den i alla fall. Och så jag vet inte exakt vad jag betalade, men 1700-1800 kronor någonting. Så det är väldigt väldigt mycket pengar, men det är också en fruktansvärt lyxig kalender. Det kan jag säga bara av att titta på den estetiskt liksom. Oavsett om ni vill handla eller inte så hoppas jag att ni uppskattar mina adventskalenderöppningar. Och hur visar ni er uppskattning bäst? Givetvis genom att vara engagerade, kommentera, gilla och prenumerera givetvis. Och använd mina reklamlänkar när ni handlar någonting inom skönhet. Jag har alltid en hel mängd med sidor som ni kan handla via när som helst här nedanför videon i beskrivningen. Allt från Kix till Olens och Look Fantastic och hela tjobala tjobala. Men nu tycker jag att vi hoppar in i Espa adventskalender 2020. Fy fan vad du är fin. Let's go. Lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett, jag ska sätta tillbaka den här, för jag tror faktiskt att jag ska spara den här för den är så fin. Det här är Espas Tree Active Resilience Pro Beyond Eye Treatment. Och det här är en ögonkräm som ska, vad heter det? Smooth, alltså jämna ut under ögat och brighten, alltså ljusa upp. Jättekul, jag har testat lite grann ifrån Espa. Eller ESPA, jag vet inte riktigt hur man säger, men Espa i alla fall. Och jätteimponerad utav det här. Jag har inte testat några ögonkrämer, det blir jättekul. 7 ml, helt ok, ungefär en halv storlek skulle jag säga på en ögonkräm, och det är ju inte alls dumt tycker jag. Lucka nummer två. Låt oss se. Åh, de här har jag testat faktiskt två gånger, eller två sådana här förpackningar. Det här är Espas Fitness Bath och Body Oil. Jag har använt den som en vanlig kroppsolja för att låsa in fukt och mjukgöra huden. Men jag tror att det var den här som jag droppade i badet när jag badade sist. Vi har ju inte badkar hemma tyvärr, men när jag badade sist, jag ska bara ta en slurk. Vaniljkola som är veckans beroende. Och den är super super härlig, verkligen mjukgörande och verkligen härlig. Kommer i en lyxig glasflaska. Doftar gudomligt, så jätteroligt tycker jag med Espa. Jätteskoj med lite olja. Det var nummer två, låt oss hitta nummer tre. 333. Åh, jag älskar adventskalender, det är så himla roligt. Jag hittade inte nummer tre dock. Tre, den är stor, jag älskar stor. Låt oss se. Oj oj. Då ska vi se, stoppa tillbaka alla de här stackars fluff i varje låda. Alltså den är så himla vacker. Det här är ESPA, deras Refining Skin Polish, och det är en exfoliering som är till för att smootha ut huden och exfoliera helt enkelt. Använd en till två gånger i veckan. Om man har olja så kan man använda den mindre, är det verkligen så? Deep Cleansing Superfine Exfoliator i alla fall, som lämnar huden mjuk och smidig. Spännande, 15 ml, helt ok. Låt oss hoppas att det är några lite större storlekar än den här, för den är inte billig i den här lilla kalendern. Här har vi någonting också då i lucka nummer 4 som också är en lite större lucka. Och det är deras Hydrating Floral Spa Fresh Mist. Det är en aromatic toner för att refresha och soothe, lugna måste det ju vara. Mm, det luktade gott. After cleansing, soak a cotton wool eller spraya i ansiktet. En återfuktande toner. Den har essential oils och flower water. Spännande, älskar storleken. Allting är i glas, det känns super super lyxigt verkligen.
Det är inget billigt märke så jag förväntar mig inte värsta storlekarna, men så lyxiga, allting är i glasflaskor, det är inga billiga plastgrejer. Det här är deras 24 hour replenishing moisturizer. Den här har jag i full size och tycker jättemycket om. Gött med den här storleken, jag önskar att jag hade fått den här storleken först, för då hade jag kanske gått på den, för jag går inte igenom så mycket krämen när jag har så mycket öppnat. Men jättekul med deras moisturizer, 15 ml, jättebra storlek. Återigen ungefär en halv storlek, vilket är nice. Var det verkligen nummer 5 eller? Vi testar, nummer 6. I nummer 6 så är det, oh den här fick jag i, jag öppnade för inte så länge sedan, en Espa Limited Edition box. Och det här är deras Pink Hair och Scalp Mud. Och det här är en mask för hårbotten och håret. Jag har använt den 2 gånger tror jag, och jag tycker riktigt bra om den. Men jag måste testa mer, men jag är jätteglad att få mer så att jag kan testa den lite längre period. För att jag tycker att hårprodukter är ganska svårt, alltså man behöver mer tid. Och det kommer jag definitivt, gud vad roligt, det här är också en ganska ok size, 30 ml, det kommer man ganska långt med som en mask liksom. Det var nummer 6 va? Nummer 7 är här uppe. Och i nummer 7 så är det en olja. En oil, och det är en Positivity Bath och Body Oil. Nu blir jag ju osäker då vilken där jag haft, jag trodde att det var samma. Nej men det måste vara den här som heter Fitness, som jag pratade om tidigare då, som jag har haft. För den här står Positivity Bath och Body Oil. Åh jävlar vad gott den luktade, åh jävlar. Men jag tror inte det är den här jag har haft, jag måste dofta på den andra bara. Nej det var som jag sa, åh den luktar så gott. Det var den här jag har haft, så jag har sagt rätt hittills. Men det här är alltså en annan variant då, och jag vet inte riktigt vad skillnaden är. Okej, den här ska, den första då som jag har använt tidigare är Soothe och Revive. Den här är Uplift och Inspire. Vet inte hur mycket skillnad det är. Jag antar att det är skillnad på de olika oljorna i. Så det var ju spännande, nu har jag ingen aning om vad det var för lucka. 7 eller? Eller 8? Nej, inte 8 kan det inte ha varit. 8 tar vi nu. I lucka nummer 8 så är det deras Optimal Skin Pro Moisturizer. Och det här är en moisturizer också. Mm, jävlar vad gott det luktar. Den här såg ut att vara lite mer gelbaserad eller. Gud, jag blir osäker nu om jag verkligen har menat rätt. Jag måste nästan titta på den här, för jag har använt då en sån här moisturizer. Nej, men det är den här jag har använt. Jag har sagt rätt hittills, jag blir bara osäker. Jag vet inte varför jag blir det. Jag är duktig på att komma ihåg produkter. Men det här är i alla fall Optimal Skin Pro Moisturizer. Och den här är då gjord för att ge mycket rik återfuktning för glowy skin eller radiant skin. Så den kan ju bli jätteaktuell för mig. Och som sagt, 15 ml är inte dåligt för de här krämerna. It's expensive. It's really expensive. Lucka nummer 9, i lucka nummer 9 så är det deras Skin Rescue Balm. Och det här är alltså ett balm som jag antar funkar ja, på läppar och väldigt torra ytor, så om man har några torrfläckar och så. Och det är ett väldigt lugnande balsam som är till för att skydda huden och bygga upp hudbarriären igen. Super nice, jag har ju super mycket problem med eksem. Jag har mer eller mindre bara läppbalsam på mig numera om dagarna för att jag har så ont på mina eksem just nu. Samma visa varje år vid den här tiden. Lucka nummer 10. I lucka nummer 10 så är det en Overnight Hydration Therapy. Där har ni mig hörni. Den här ser jätterik och härlig ut. Älskar allting som heter Overnight Hydration, nattmasker, you name it. Den här kommer jag tycka om. Älskar esteten mellan det här guldiga och så de här plast. Det ser ut som, vad heter det? Inte mosaik, vad heter det, som så här, ni vet, som har kök och sånt. Fan heter det? Ja men ni fattar ju. Svinfina burkar i alla fall. Jättekul med Overnight Hydration. Var det 10 va? Ja det var det. Jag skulle bara dra bort den där, men det får ju vara 11 då. Ska vi se vad det är där i. En olja till. Det här är Soothing Bath och Body Oil. Jag tror fortfarande att jag har rätt hörni. Jo men det har jag. Men det här är i alla fall en Soothing Bath & Body Oil som är till för att relax. Mm. Oh, det är tur att man snart ska åka iväg och spa hörni. 15:e. Då ska jag iväg. Och då finns det kanske ett badkar till mig. Om det finns tur. Om jag har tur. Lucka nummer 12. Så är det deras 3-in-1 serum, essence och oil. För glowy skin, och det är deras Optimal Skin Instant
facial. Väldigt spännande. Ska vi se. I like it. Mycket, alltså jag älskar allting som ger radiant glow. Älskar såna här typer av oil serum och så. Jag kommer, hittills så kan jag inte komma på en enda sak som jag vill ge bort. Det här är den här kalendern som du vet. Det kommer bara överösa mig med 24 produkter bara. You can't give anything away. Det säger ju en del tycker jag. Jag är sugen på allt. Men jättekul med serum tycker jag. Det är ju livet hörni. Jag har ingen aning om vad jag var på för lucka. 12 kanske. Kan det vara så? 13, det kan det nog ha varit då. Där har vi en kräm och den här har lite mer rosa tint. Det här är deras Tree Active Lift och Firm Neck och Decolletage Balm. Restorative Cream to Tighten and Nourish Skin. Wow, luktar magiskt. Magiskt, men allting luktar magiskt i den här jävla serien. Det här ska alltså tajta upp mitt hängiga flappity flapp här. Så det har vi också. I like it. Var det 13? Jag tror det. 14. Och i lucka nummer 14 så är det någonting i en svart flaska. Det känner jag inte igen. Det vet inte om jag har testat något från Espa. Det här är deras The Anointing Oil. Begin your ritual, setting your intention to the power of emotional and physical reconnections. Blend or pour it under warm running water and in a sensual bath. Ja, det här är sexolja. Jag kan ändå köpa, förlåt om det är barn som tittar, men jag kan ändå köpa om det här är en sexolja. Den ser lite sexigare ut än de andra. Doftade lite sexigare än de andra. Jag får hoppas att Fredrik vill ta det där badet då. Som vi pratar om. Vi får se. Kul! 15. Oj, har vi något som har inklykt. I lucka nummer 15 så är det deras Optimal Skin Pro Cleanser. Och den här har jag pratat om tidigare. Det här är deras enzym cleanser, mask och exfoliator i tre. Är det de tre grejerna? Ja. Trio helt enkelt, i samma produkt. Och det är då för att ge mycket lyster till huden. Jag tycker att Espa överlag jobbar väldigt mycket med lyster i huden. Och de har väldigt mycket ingredienser som, alltså produkterna är framtagna för att ge väldigt mycket lyster och tighten och så. Vilket är precis vad jag tycker om. Jag tror att det är därför jag tycker om väldigt mycket av deras produkter. Så det känns ju jättekul. Bra blandning av produkter. Lite oljor, lite krämer, lite, alltså så mist. Det är rengöringar, det är masker. Det var 15 som vi ju. Så än så länge, I'm very excited. 16. Det här är också en annan variant av olja tror jag. Det här är Optimal Body Tree Serum. Det här är alltså ett body serum för radiant skin. Det är alltså, det ser ut att vara en olje. Ah, that's cute as fuck. Kan jag bara säga. Jävla så fin. Okej, okay. Nourishing Body Serum for radiant skin. Spännande, älskar ju smör in kroppen. Det är ju det roligaste jag vet. Roligaste jag vet, fråga mitt nattduksbord som har 20 bodykrämer igång samtidigt. I lucka nummer 17, nej. Ja. Så är det deras eye moisturizer, en till ögonkräm då. Nu ska vi se här. Det här, den första var dock en eye treatment, så de här kanske går att kombinera då. Det här är alltså en nourishing eye cream som ska mjukgöra och ge djup återfuktning och jobba med hudbarriären. Så det är nog två väldigt olika ögonkrämer. I will have to try them both. Det blir ingen annan som får något ur den här inte. Kan det ju fan. I lucka nummer 18 så är det från samma då som den här jag visade nyss. Och det här är Tree Active Resilience Pro Biome Moisturizer. Och det är en återfuktande dagkräm med väldigt mycket antioxidanter i sig. Vilket jag tycker om. Det hjälper till att stressa ner huden och lämna huden mer firm och more elastic. Spännande, spännande. Låt oss ta lucka nummer 19. Där är det också någon typ av lite större Cremelicious. Och i den så är det deras Muscle Rescue Balm.
jag kan inte uttala detta ordet. Invigorating. Jag tror inte jag känner igen det här ordet. Jag kan inte läsa det högt i mitt huvud. Invigorating balm to help soothe and revive body and mind. Den här kommer Fredrik Hål att tycka om. Det här är peppermint och eukalyptus. Och det luktar så mycket sånt. Och Fredrik älskar sånt. Det är jättebra. Han älskar det. Den får min kära fästman. 20. Let's try it. Det här är en Optimal Skin Pro Serum. Det här är ett serum då för huden för Radiant Skin. Vad var den förra då? Okej. Den här heter Optimal Body Tree Serum. Det här är Optimal Skin Pro Serum. Så jag antar att det här är till ansiktet då och den här är till kroppen. I don't know. Very exciting. Vi vill se. Jag måste läsa på lite om sådana produkter för jag vet helt enkelt inte tillräckligt mycket om Espas extremt stora sortiment. De verkar ha väldigt mycket mer produkter än vad jag hade kunnat förbereda mig. Och sedan har de en Optimal Skin Rejuvenating Night Booster. Och det här är en Overnight Recovery Booster for Radiant Skin. For best result, at night blend your chosen ESPA moisturizer och serum med 1-2 droppar Night Booster. Och ge och, okej. Så det här är helt enkelt en olja för ansiktet för att låsa in all fukt och serum och sånt som man har lagt på. Älskar att låsa in min hudvård med en bra olja som boostar igång allting och behåller alla goda grejer i huden över natten. Det tycker jag är jättebra om man är både oljig och torr. För alla egentligen att låsa in på nattetid med en olja och bara götta täse. Riktigt bra storlekar på de här hörni. Riktigt, riktigt bra. Riktigt bra. 22. I lucka nummer 22 så är det deras Fitness Shower Oil. Och det är helt enkelt en rengöring då till kroppen. Som inte luktar så mycket, den är plomberad så jag måste läsa först att jag tror att jag gillar doften. Men det står att det är eukalyptus och så i coconut oil och så. Kanske någonting som Fredrik skulle tycka om lite bättre. Jag är inte så mycket för pepparmint och eukalyptus och så i någonting annat än fotkrämer faktiskt. Så vi får se, men jag ska läsa på mer om den typ mer ingående. Men jag kan inte sitta och göra det hur länge som helst med er givetvis. Det var 22 va? Då är det 3 luckor kvar. 23. Där har vi en till liten body oil. Och det är deras energizing bath och body oil. Jävla så lyxig. Super lyxig verkligen. Intensify, revitalize och awaken. 24. Relativt stor buse. Lucka här nere. Tree Active Regenerating Moisture Complex. Det är en Ageifying Ultra Rich Cream. Där har ni mig ju. Jag älskar allting som är flottigt och tjockt och ger mycket fukt och näring till huden. Så den får vi också. Alltså gud, jag vill inte ge bort någonting. Det här kommer bli hemskt hörni. Vad ska jag lägga alla de här då? Och i sista luckan så är det... Ja. Scan me to discover more about your gift. Jag tror att man kan få information om själva kalendern här. Nämen. Det är ett ljus i sista. Och antiklimaktiskt eller? Det luktar fruktansvärt gott. Relax and enjoy a festive retreat in the comfort of your own home with ESPA Signature Winter Spice Blend. Greet your guest with a warm inviting aroma and create an unforgettable sense of home. Den har dofter som sweet orange, clove, cinnamon and ginger. Och den luktar väldigt mycket kryddpåse, väldigt mycket kanel. Helt fantastiskt, väldigt juligt. Det var ju passande att det var i den. Men lite besviken, jag hade önskat att det var en full size i sista. Det måste jag säga att jag hade önskat. Speciellt för en så här dyr kalender. Men är jag imponerad? Absolut. Jag tycker att det är en bra mix. Även om det känns som att det är mycket oljor och så. Det här är ett lyxspa-märke. Så man kan inte direkt tänka att det inte ska vara det. Ni får givetvis en sammanfattning i bild. Jag tycker att det här är en fantastisk kalender. Verkligen värt priset om man vill gilla det här med aromaterapi. Det ska vara lyxigt i glasburkar. Man gillar starka dofter etc. Då kommer man att tycka jättemycket om den här boxen. Det är en väldigt trevlig box med bra blandning. Allt från masker till krämer till oljor etc.
Så jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Om ni är sugna på att handla någonting ifrån Look Fantastic eller så, så bara handla där nere, för jag tror bara att ESPA säljs på Look Fantastic. Så jag länkar allting där nere som har med Look Fantastic att göra. Som sagt, min kod funkade där. Maggie med stora bokstäver, M-A-G-G-I-E och 22, en 2 och en 2. Så fick jag i alla fall 22%, och jag antar att det kanske är lite fel, men beställ om ni är sugna. Tack så mycket för att ni ville se den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det här på mig och min kanal, så blir jag jätteglad. Ha en jättefin dag, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!